There we go! Vi är tillbaka! Jag är Pim. Jag har gäster med mig. It's me! It's her! Elisabeth från Petersfjäll. Yay! Jag kom hit från Lund. Jag har åkt tåg bara för att komma hit idag. Det är strong dedication. Ja. Eller skulle man kunna säga strong devotion till skräckafton. Ja, så är det. Yes, och vem har vi mer då? Vem är det här personen? För de som inte var med förra... Hej, jag var med förra gången. Jag är inte ens med på streamen. Hej! Jag var med på förra timmen och jag är här och gästar lite grann. Var lite emotional support. Mm. Ja, men vem är du? Det vet inte jag. Jag heter Mia Mulder. Hej, jag är en YouTuber. Och jag gör YouTube-content. Men jag är inte jätteviktig här. Jag har inte fokuset av det här, det är ni. Jag det tänker, är spelet och det är insamlingen. Jag tänker påpeka att min farmor precis har donerat 200 kronor. Tusen tack farmor. Bästa farmor. Ja, absolut. Jag skulle ha haft en kollega med mig idag också. Min kollega Anton, men han kunde tyvärr inte komma. Annars hade vi varit två stycken från Peter Spel idag. Egentligen så har vi varit två stycken från Peter Spel, för Angelica var här, men hon har ju lämnat oss. Ja. Like a traitor. Jag tänkte fråga om det finns något grudge där. Nej. Vi önskar henne all lycka i sin framtida karriär. Men vi vet att den inte kommer vara lika bra som den var. Frågan är, kommer vi ha det bra nu när vi spelar Devotion? Absolut inte. Nej. Jag kommer inte hit för att jag tycker att det är kul. Det är för att jag tror på dig och din sak. Men att spela skräckspel är det värsta jag vet. Jag gör ju inte det frivilligt. Vi uppskattar det här på Svampriket väldigt mycket. Som sagt, att du har sån devotion till det vi gör. Jag har spelat deras förra spel, Detention, Red Candle Games. De släppte ju det för, jag vet inte, 3 år sedan? Ja, jag tror 2017 kan det vara. Ja, precis. Där och det var ju liksom ett 2D-spel där man så här gick runt och det var spöken och det var läskigt. Och jag fixade inte att spela klart det. Det är typ bara 2 timmar långt. Men ja, gav ju upp efter en timme för att jag tyckte att det var jobbigt. Det är det. Det håller jag med om. Slutet fick, jag ska inte spoila någonting förstås, för att ni borde verkligen spela Detention också. Slutet fick mig att gråta straight up. Vilket jag inte brukar göra när jag spelar spel. Så att det var en big deal för mig. Och det här är deras nästa spel. Ja. Ska vi köra? Vi kör. Greppa kontrollen. Jag greppar kontrollen. It's time. Och så trycker jag på new game. Det kan du absolut göra. Får jag sabba ditt save? Det är helt okej, jag har klarat ut det här, så det är, you will lose it. När ni bjöd in mig till Skräckafton, när jag såg att det här spelet fanns på listan, så kände jag bara, fan, det där vill jag ju spela. Det finns ju inte. Precis, det här spelet försvann ganska kvickt från Steam och från Red Candles egna hemsida för den delen. De raderade trailers, de raderade det mesta. Jag har helt missat det här dramat, så... Om jag är stand-in för publiken här. Ja, varför är det så här? Jo, men det här är ett spel som är utvecklat av en taiwanesisk utvecklare. Och yes. Taiwan är ju ett land, ska vi säga att det är ett land? Det vill ju vara ett självständigt land i alla fall. Ett område som har haft lite grudge med Kina. Och det finns då en plansch eller någonting i det här spelet som... då spinner vidare på det här memet om att Kinas president ser ut som Nalle Puh. Och när det här kom fram så reviewbombade spelet på Steam av väldigt många arga människor, förmodligen från Kina, och sen så plockades det bort och är till dags dato fortfarande under någon slags review. Yes, det var en väldigt lång radiotystnad från Red Candle, men de gick ju ut med ett statement för något tag sedan där de sa att de var inte säkra på om de ville släppa spelet igen. Det kanske händer. Och om det inte händer, då får man respektera det förstås. Personligen, jag tycker det här spelet är great. Jag tänkte också att eftersom att i år så fyller faktiskt Silent Hills-serien fyller 20 år. Och det här är ett spel som väldigt tydligt har influerats av Silent Hill och kanske framförallt PT. Så det känns som ett litet kärleksbrev även till Silent Hills 20-årsdag att vi sitter och spelar här tillsammans. Ja, men just det. Vi fick en ny donation från Viktor Milkovic. En bra organisation som tacklar ett viktigt ämne. Tusen tack, Viktor. Det uppskattar vi jättemycket. Mycket bra jobbat.
Det är ju kinesiskt tal, antar jag, eller något i den stilen, för att det är subtitles och jag ser dem inte riktigt för att det är en kamera i vägen. Kan vi göra någonting åt det? Nej, tyvärr inte. Okay. Jag tror jag kan se lite. Absolut, går inte. Bättre från min vinkel kanske. Det är mot moraliska lagarna. Det går inte. Vi måste förhålla oss till det här. Om vi gör det kommer streamen försvinna från Twitch. Åh nej. På grund av press från den kinesiska regeringen. Men det känns som att det som vi missade nu var typ hemmaidyllen som ändå kändes ganska skev. Ja, yeah. Precis. Okej. Okay. Det handlar ju om en familj och någonting har obviously gått... Något har blivit väldigt, väldigt fel. Snett, kan man säga. Något är dåligt. Det finns barn i familjen. Och här finns det då ett foto på en kvinna. Ja, vi nådde ju precis 4 000 kronor. Wow, Så... Ska vi satsa på att innan det här spelet, eller den här timmen är över, så når vi 5 000. För då är vi halvvägs till 10 000. Okay, do no goals. Om vi får in 5 000 under det här spelet, så slänger jag in 500 kronor till. Ooh. Där har vi en nice incentive. Fancy. Jag kommer förmodligen slänga in någonting ändå, men det där är en satt och stor och fin summa, tycker jag. Det är bra. Sen matchdonationer. Bör ju också nämnas, för er som kanske inte vet det i chatten, vi har ju också en auktion på gång på Tradera. Ett ganska generöst spelpaket som man kan buda på, där pengarna oavkortat går till insamlingen också. Man får bland annat med Collector's Edition av PlayerUnknown's Battlegrounds, man får med Gears of War 5, Luigi's Mansion 3. Det här är ju samma rum igen. Så är de mer. Ja. Yes. Oh god. Det är ett sånt spel. Nej. Som sagt, PT-influensen är väldigt tydlig. Det här fanns inte förut. Nej, jag tror inte det är barnets rum. Och det får du inte gå förrän du har låst upp det emotionella traumat som det krävs. Ja, det är subtitle där. Ja, okej, jag ser den där uppe. Åh, tack så mycket. Okej, vi har löst att vi kan läsa subtitles. Badrummet också låst. Bathroom. Allt är låst. Här är inte låst. Ganska känslig kontroll. Det här är ju ett del 3. You will float. Hey Georgie. Representing späckat, eller hur, stumpen? Alltså, Erik skriver, när jag såg Devotion så trodde jag att ni skulle spela ett plattformsspel med samma namn. Jag undrar vad det är. Det är också ett skräckspel, det är lika hemskt. Det blir en sko. Jag har inte hört talas om det här, tror jag. Det är en snygg sko faktiskt. Ja, en bra sko. Det är en bra sko. Kan vi ta med skor? Jag kunde inte göra någonting med den. Nu är det mörkt här, jag vill inte... Nej, vad ska jag gå där fram eller? Det är en vägg där. Ska jag vända mig om? Jag vill inte vända mig om. Här står det någonting. Vad står det? Jag kan inte läsa det här spelet. Det är väldigt många kinesiska tecken. Ska vi gå? Jag tror det här är första ordentliga skriket på Captain. Nice. Okay, we're getting there. Det är nu de läskiga spelen. Det är nu det börjar. Det är nu it's all downhill from here. För jag tänkte att jag skulle vara så cool och bara gå fram och bara, det här är ju ingenting. Det här klarar jag. Det här klarar jag. Det är ingenting. Jag tror faktiskt att, för jag brukar inte reagera jättestarkt på jumpscares, men jag tror att även jag reagerade typ så där första gången jag spelade det här. Men det är också det att om en person skriker så börjar alla andra också göra det. Ja. Det är ju en reaktion alltid. Jag påminner ju om det här med att jag är här. Skriker mycket. Det påminner mig en av de bästa bioupplevelserna jag någonsin haft, som ironiskt nog var så här ganska obetydelsefull film som Saw 5. Såhär tortyrfilm liksom, för de som inte vet. Och såhär, publiken var helt tyst fram till precis på slutet, så dyker upp en jumpscare och typ alla skriker i öronbedövande och jag bara, Jesus Christ! Jag förstår att det är därför man går kollektivt på skräckfilmsbio, för att det kollektiva skrämseln är en upplevelse liksom. Det är, men jag vågar inte vända mig om igen, nu känns det som att det bara kommer att hända dåliga grejer. Fast jag tror du ska öppna upp ditt inventory. Ska jag göra en? Okej, hur gör jag det då? Det kommer upp en grej. T, sa du. Där. Precis. Jag plockar upp den och jag har ju... It's labeled... investigat den, och så det vill ju väldigt hårt etablera att det är 1980, för det stod det på dörren också. Ja. Men det finns en ljusgrej också. Gjorde det? Ja, precis. Year 1980, precis. Okej, jag använder en i där. Okej. Vänta. Det är lite vilseledande det med... Det står tangentbordskontrollerna. Ja. Vänta. Open inventory. Är det... Use. Så. Det var ganska bra. Nu stackar vi. Vilken knapp var det? Det är fortfarande A. Men jag måste stå vid grejen jag ska ljusa den på. Vad är det? Är det en plansch? Tavla.
Nu är jag vaken. Nu känns det att jag är vaken efter det där. Det är en väldigt fin bild. Thank you for choosing to spend your night with us. If I hang these idol portraits up, I think she'd be pretty happy about it. Ja, den tar vi. Bara ta hennes grej. Another trophy to add to my proud collection. Till your proud collection? Skål. Jag tar dem också. Stabil skål. Ska jag sätta upp bilden här? Här? Åh, gud. Nu. Oj då. Det är så här nu då. Display cabinet. Här vill man ju ha trofén. Mm, jag tror att det är den man ska ha där. Där. Ja! Collection of best screenwriter trophies. Åh, det är något som låter. Ja, det är den! Jag trodde att det var spelet. Jag trodde att det var spelet. Mikael Stålnacke! 500 kronor! Nice, bra initiativ som vanligt. Tusen tack. Ja, vi är snart. Snart där. Snart där. 500 kronor till. 500 kronor. Så slänger jag in 500 till. Hell yeah. Vad är det här nu? Det är ett kök. Uff. Jag tror det är disken ska... Disken ska diskas. Disken är läskig. Är det det som är grejen? Empty dish. Disk är... Det är det ovärde disk är läskig. Det läskigaste monstret som finns i världen. Disk. Det här är egentligen bara ett spel om att vara vuxen. Ja. Sen ska du betala skatt. Deklarera. Betala en sen räkning. Förnya försäkringskassan. Det är för många ansvar. Nu har det hänt grejer här inne. Det här är ju det ursprungliga rummet. Det måste ju vara när vi har flyttat in familjen. För tvn står på ett annat ställe och vi har inte riktigt hittat våran. Men du packar ju upp saker som tillhör henne. Mm, just det. Och det känns konstigt. Var ska jag hänga upp den här jävla tavlan också då? Att det är så här. Jag tror att om du går in i lilla korridoren där så tror jag att det Screenwriter, episode 1. Är det jag som är screenwritern? Jag tror det, kanske. Eller så är det hon som... Jag vet inte hur mycket jag borde säga. Okej, the husband carries a potted plant at the window, places it on a sill. People say the tulip symbolizes elegance and sweetness. Just like our child. Like you know, our child hasn't even been born yet. All right, let's finish. Blah, blah, blah. The couple arrange their new home together. They hang her paintings on the empty wall, set his medals on the cabinet and place their china on the shelves. Så det är väl det jag ska göra, antar jag. After adjusting some furniture, the husband returns to the living hall and finds his wife waiting for him with a gift. What is it? Erik frågar, finns det här spelet att köpa igen förresten? Nej, vem som smyger tyvärr bakom inte. Oss? Hur har du det här spelet, Pim? För att jag köpte det innan det plockades ner. Jag hade ju ingen aning om att det skulle försvinna. Och då kan man behålla det liksom. Ja, yeah, och det är ganska skönt, för till skillnad från typ PT. Avinstallerar du PT, då får du ju aldrig tillbaka det. Det här, om man har installerat det här en gång, då har man spelet. Men det känns som att vi har fuckat upp den här tavlan. För nu, det känns, skulle den sitta där? Eller är det bara liksom en hel... Tror... Nej, men gick vi inte in? Nej, jag har inte gått in där. Det, okay. känns också lite konstigt, för att du skulle hänga upp medaljer in the cover, fast du hängde upp... Ja, men det var hans priser bara, va? Ja. Yes. Fast det nämnde ju prize innan, specifikt. Nu var det medals specifikt, ett annat ord. Och jag undrar om det är så här... Jag undrar om det är någon... Set his medals on the cabinet, ja, precis. Precis, så jag undrar om det kanske är någon... Ja, det här hänger grejer. ...skev grej, typ. Snacks! Påsechips! Mums. Lulu. Alltså, jag mår jättedåligt. Men det här utspelar sig i Taiwan. Ja, precis. På 1980. Yes. För att jag tror att de här spelutvecklarna, när de har gjort sina spel, så har de pratat om att de tycker inte att taiwanesisk kultur finns representerad i spelvärlden. Så de, då gör de inte som alla andra, bara gör ett spel om det då. Så gjorde de det. Ja, ja, precis. Ja, även Detention är ju väldigt influerat av... Hjälp, det är mörkt här inne. Jag vill inte gå in. Det kommer gå bra. Jag går hit istället. Jag är ganska säker på att det är i rummet där borta. Nej, men det här är jobbigt. Spooky där. Allt är att höra Mia tala svenska är weird. Ja. Jag har en amerikansk fanbase. Här. Så. Här är det tomt. Där har vi en spik på väggen. Hanging nails. Okej. Okay. Ah. Oj, det var många bilder. Posters and record titles from her heyday after our marriage stopped getting... Her portraits then. Varför... Om det här inte är din fru... Jo, men det är väl. Men om det inte är det...
Hon ska ju vänta på mig med en present utanför nu. Ja, okej. Okay. I hate it. Men det är väldigt mycket av henne i så fall och inte någonting av någon annan i familjen. Det är det jag tänker. Ah, men är inte det här, de är så här. Det känns lite konstigt. Nej, men nyförlovade, flyttar in ett hus, de är gravida tillsammans. Ja, okej. Okay. Men man sätter ju inte bara upp saker bara av sin fru. Ja, kanske inte. Även om sin fru är känd har man ju familjefoto, tycker jag. Ja. Låst? Låst. Jag vet det är inte. Inga toabesök här inte. Nej, det... Får inte gå på toan. Ingen kissar här. Nej, men jag mår jättedåligt. Du måste göra det. You can do it. Sätt ut skålarna oh. I det mörka rummet. Det kommer gå bra. Det kommer inte gå bra. I hate it. Men skålarna har ju redan fått ut. Thanks, I hate it. Men nu är det mörkt överallt, så nu kan du lika gärna gå in. Det blinkar här, jag ska gå dit It's där det blinkar. It's blinking. Strömmen har gått. Det är nytt. There is a thing. Strömmen har gått. On the thing. There's a thing on the thing. A ballerina. The ballerina. Made of ballerina. Icing. Made of icing. En kristyrballerina. Yeah. Jag mår jättedåligt. Du har fortfarande gått in i det mörka rummet, eller hur? Nej, jag vägrar. Jag tror inte man kan göra någonting hur där. Hur länge... Det vet vi inte förrän vi har gått in. Hur länge kan jag vägra? Tills ingenting mer händer. Det är romantiskt. I hate it. Det är romantiskt. Yikes. Jag mår dåligt. Jag mår dåligt. Är det här det första läskiga spelet ni kör idag? Som är läskigt på riktigt? Det här är läskigt på riktigt faktiskt. Jag skulle nog säga att det är. Varför signade ni upp mig på det här? För att det skulle bli kul. Jättedålig idé. Det blir kul. Pim håller det här för att tortera andra människor. Alltså det är delvis det är sant. Välgörenheten är mest bara en cover. Det är delvis sant. Lighter. Vilken knapp är det då? Ja, jag tror det är någon av axelknapparna. Ja. Oh. Oh. Din karaktär är bara riktigt jäkla bakis. Same. This is the lighter you've always wanted. You must be exhausted from all the unpacking. Get some rest. I want you to know that I'll support you always. Happy Father's Day, your loving wife. Det är inte du som ska säga Happy Father's Day. Oh. Varför gjorde jag sådär? Jätteroligt. Ingen vet. Kolla, vi har fått ett barn nu. Det är ju där. Men. It's Bebe. Bebe. Bab. Bab. It's Bob. Bab. How is Bobby formed? Babby. Varför är det en fågel? Smög in. Du har en fågel. Pick pop. Det här är jobbigt. Jag har hört att Taiwan ska vara väldigt fint. På tal om ingenting. Det är så här, som att de vill göra spel för att så här, sprida taiwanesisk kultur ut i världen och så här, men de gör den ju delvis en tjänst, men också inte alls. Jag kommer bara associera det här med rädsla. Jag tycker det här ser rätt fint ut här, det är en fin lägenhet. Men var är det kvittrar någonstans? Ute? Antagligen. Okej, okay, nej. It's wet. Frostbringer, tack så mycket. Det vita såg ut, det blöta såg ut som en figur. Ja, det är lite en skepnad där liksom. Det är typ Unravel Yarny. Men det är smetad på. Det går inte att interagera med någonting här, så jag kanske borde gå där. Jag tror att du ska gå ut ur lägenheten. Det är bara att utforska. Förr eller senare hittar man någonting. Förr eller senare kommer jag hitta någonting som dödar mig eller skrämmer mig. Men det är del av spelet. That's the game. Ja, det här är ju en ny del. Eller nej, vänta, det var här vi såg. För ja. Det här är bara en ytterdörr. Ja, just det. Precis. Det här är bara jag tror att du tryckt upp typ. En ny dörr, ja. Det är också våran dörr. Lite skabbigt trapprum, ska jag säga. Nu är det ett annat år, för det är tigerns år. 86. Year of the tiger. Year of the tiger. Okej, vi har tagit oss igenom 1980-85. Take. Ja. Ljus. Nämen! Folk här. Kanske kan släcka den. Folk. Det är ju inte riktiga människor. Folk. Amazing. Hör du älskling?
Ska vi inte titta på Bingolotto istället? Sig. Fick jag inte ta. Indispensable item for every rider. Yep. Man vill ju liksom titta lite på interiören för att det säger ju någonting om var deras liv tar vägen. Ja, ja nej, men precis. Det är lite proffsiga det här typ. Lite, det är jobb. Home school correspondence. Det är alltså... Ja. Det är barnet. Barnet. Det finns ett barn. Finns en fisk? Nej, det finns ingen fisk. Finns ingen fisk. Vi kan bekräfta, lack det finns ingen fisk. Lack of fish detected. Det fanns ju också ett tillrum. Det är rödvin. Aha, har någon en kniv? Det är inte blod. Nej. Det ser inte ut som blod, det ser ut som rödvin. Kola? Nej. Vi säger rödvin. Det är Dr. Nice Pepper. Att ha Dr. Pepper. Ah! Helvete, nej. I love this. Ja, jag är ond. Vänd dig om. Nej, jag ska inte vända mig om. Vänd dig om. Oj, hon kommer ut. Oh. Sen då? Sen då? Nej, jag tror vi måste, händer inget om vi går igenom en till dörr frame. Ja, det är väldigt mycket som blink. Oh. That's right. Yeah. Här är barnets rum. Gå in i barnets rum. Gå in i... Varför är du så hetsig? Du är ju också jätteskraj. Ja, det är jag. Där ska inte en stor vara. It's chair. A small chair used when playing house. Jag vet, är inte playing house, är inte det mamma, pappa, barn? Jo, men barn gillar ju sånt. Är stor essentiell för mamma, pappa, barn? Ja, ja, barn gillar stolar. Okej. Okay. Har jag hört. Går det här in nu då? Hallå? Det är inget vuxenmysa på gång här. Vuxenmys? Ja, men jag tänkte mamma och pappa. Barnet går slags. Om de dockorna går in i sexuell pose så kommer jag... Det är en väldigt skruvad version av mamma, pappa, barn alltså. Här inne blir vuxen mysa. Nej, oh, nej, det var ett barn med. Fint. Polaroidkamera. I remember once owning a Polaroid camera. Lost it one day, so I bought a single lens camera. Mm. Det där barnet lever ju inte. Det är ju inte någon av dem. Eller... Gud! Adult used when playing house. Gudars skymning. Samma kläder som barnet. Den tar vi. Vad händer här då? Jag tror man ska... Nej, man kanske inte kan plocka upp nu där. Kommer vi komma tillbaka in i rummet och ja. Så kommer det ha hänt grejer och så kommer vi bli jätterädda. Vi kommer ha plockat upp en grej som vi behöver. Vi kommer bli jätterädda. Var den där fläkten igång innan? Nej, säkert inte. Mm. Vi tar köket först. Enter the horrible... Nej, barnrummet först. Ska vi inte... Nej, vi ska ju lägga dockan här! Mm-hmm. Ja! We're playing house. Ja, såklart. Det är time inte alls horrifying. Time to play with the house. Ah. Birthday grab. A ceremony performed for a baby who's reached 1 year of age. In ancient times, the chances of a baby dying young were high. It was rare to reach the age of one, so a cause for celebration. Blah, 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 blah. Placing various items in front of the baby and seeing what it grabs can predict what type of career the baby will have. Just det, det här har jag läst om. Ja, det har vi hört om. Lite härlig skrock. Skrock? Men det är inte skrock liksom. Det är väl lite skrock. Alltså, ah oh, nej, den plockade upp en sån här ostkrok. Ja, nu blir det en ostkrokmakare. Det är en majskrok är det vi säger där. Hej! Hej! Hej daddy. Weirdo. Vad mycket folk det var här. It's a crowd. Pim, satte du dig på micken, undrar Ludde. Man satte mig på micken? Pim, satte du dig precis på micken? Nej. Någonting smällde. Någonting smällde. Det är den här dörren. I badrum. Den sprakade när du satte den i, ja. Ibland sprakar saker. Det är bara, jag har en explosiv personlighet eller något. Det är ett nothäfte. Happy birthday. Practice book. Mm. Den tar vi. Den tar vi. Den ska vi lägga vid pianot såklart. Mm. Har vi ett piano? Ja, det kom in i barnrummet, kom det piano. Ja, jag missade det. Och nu vill de höra dig spela. Hello, daughter. Play us a song. Please. No pressure. Play us. Please, play. I var ska ballerina vara någonstans då? Dra en fett nope på den. Oj. Finns det en ballerinadosa typ? Kritor? Älskar kritor?
Hej, de är borta. Ja, föräldrarna är borta. Då kanske finns någonstans för ballerinan här då. Det här är ju gjord av kristyr, så... Det här är ju den här ettårsceremonin då. Ja, det är sant. Här har du dina familjebilder, Mia. Ja. Är du nöjd? Ja, det är jag. Äntligen är jag nöjd. Där är ju ballerinan. Men den behöver en till. It needs a friend. Let's give it a friend. Oh no. Oh dear. It's moving. Pretty. That's not how you ballet. Jag är inte helt säker på det alltså. I wish to be a famous superstar like... Like mom. Mm. För det var inte en jumpscare, men det känns som att det borde ha varit det. De har ju redan vunnit över mig med den första jumpscaren. Jag kände det att var den, en så bra jumpscare. Det, jag tyckte att den räckte gott och väl. Det är ju, det, men det är ju en bra jumpscare också. Det är sällan man hör en bra jumpscare. Ja, nej, men den är fullt godkänd tycker jag. För spännande för att läsa chatten. Fortsätter ni spela hela natten under Quex? Hur länge ska ni hålla på idag? Vi kör ju till klockan 00.00. Midnatt, spöktimmen. Ja, vi avslutar vid spöktimmen. Ah. Tidigare så har vi ju kört till att vi avslutat typ klockan 1 eller 2 på natten. Men vi kände att nej, vi är människor som behöver sömn och såna saker. Det här är ett ålderstecken. Och ja, absolut. Det blir ett gammalt team. Men det är fint också. Ja, det är inte bara jag. Att skräckafton börjar klockan 11 på dagen är ju ändå fint. Ja, det är det. Men har du gjort fotbad i Mountain Dew då? Det var ju ett tag sedan. Men jag det är någon ju... som knackar på dörren. Jag ska ju... Och dockan sitter konstigt. Nej, det sitter på stolen som vi satt henne på. Det ser fortfarande konstigt ut. Kan inte någon annan köra nu? Jag har varit modig länge. Jag vill inte öppna den dörren. Jag spelade spelning. Oh, fine. Do it, you just open it. Jag är jättedålig på kontroller, så jag hoppas inte det är någon sån här quick time-grej. Nej, det tror jag inte. Tror inte det. Det känns inte som att det är det sorts av spel. Vem var det? Vem var det som knacka? Vem var det? Det var ingen. I'm scared. Gud, jag är så dålig på kontroller. Det var någon som knackade här med! Ja, men gud! Ni får inte komma in! Ingen får komma in. Men det är så otroligt stämningsbyggande alltså. Mm-hmm. Det hjälper ju att de bor i världens mest sjabbiga hus. It's a rude! Ball. The ball. Nu har Kevin loggat in på Steam, så vi vet. Kevin, tack Kevin. Typisk Kevin. Kevin. Fan Kevin. Den där bollen gick för snabbt. Det där är ju nerd surgery. Mm. Det känns... Är inte det här min lägenhet? Jo, det är ett nytt år. Det är tjurens år. 85. Men var vi inte på 86 nyss? Mm, det är lite... Ett år tillbaka! Lite okronologiskt. Det är ett år bak i tiden. Vi är i baktiden. Du... Alltså någon är rump. Måste lägga ditt förflutna bakom dig, fast tvärtom. Det är en fisk. Fisken. Fisken är här. Jag hade dragit direkt från det här huset. Men frågan är, kan man ens kan göra man det? Om korridoren är en spegelbild av sig själv, det finns ju ingen utväg. Wind and rain beat relentlessly. Ja, ah, det är tyfonväder. Mm. Ja. Det är antagligen därför de har tejpat upp det också. Anledningen till varför man tejpar upp fönster förresten är för att om de spricker så kommer de inte helt totalt kollapsa. Det är någonting på bordet nedanför va? Det är ju en lång dad. Pappan Slenderman? Ja. Ja, det är plot twisten. Sorry att den kom så här tidigt, men ja, det här är egentligen ett Slenderman-spel. Mm. Tänkte väl det. Billy Spel släppte en dokumentär om Slenderman i onsdags. Okej, så vår dotter är shit, det måste jag lyssna sjuk. På. Och oj, har tagits till sjukhus. Ta det med det här real life
mordförsöket är med. Ja, all right. För jag har hört om det men vet väldigt lite om den grejen. Så det ska bli intressant att lyssna på. Tobias som har gjort dokumentären är i chatten tror jag. Eller var det förut i alla fall. Allting är låst. Men det får vi gå tillbaka i tiden, tänker jag. Och då, 1985, what chance before entering? 1985 så var badrummet låst. Det var liksom hela året. Och nu är det upplåst. Kolla här, Uven. Det är Tobias som har gjort dokumentären. Okej. Han vet allt om Slenderman. Allt. Nice. Okej, men vår dotter är sjuk. Så det är antagligen därför vi måste tvätta händerna. Yes. Så att vi inte infekterar henne med sickness och diseases. Åh, det där blev inte renare. Så vi hatar alltså, när det händer. Men vi måste ju ha dödat vår dotter. För vi har blod på våra händer. Eller vår fru. Blood on our hands. Någonting har vi gjort. Men nu var det rent. Är det här en metafor? Metaforer? In my video games? Aldrig någonsin. Vad modig du är, Mia, som vågar fortsätta spela. Jag kände att mina nerver började vibrera av obehag. Men jag så här, som tur är så har... Tändaren är på vänster... precis, trigger. Thank you. Oh. Tandläkaren igen. Hon är ledsen. Och nej, jag har jättemycket kaniner i sig. Det var ju inte riktig doktor som gjorde det här. Jag tror inte det är så dockor funkar. Ja, dockan är ledsen. Dockan är död. Dockan hade aldrig ett liv från början. Den döda dockan är ledsen. Jag ska bara kolla tid. Jag kom precis tillbaka till detta. Well, I hope you enjoy it. Me pox. Mia bara, I got places to be. I got places to be, people to see. Hittar ingenting fel på henne? Chest tightness, difficulty breathing. Men de hittar inget fel. Men rekommenderar vadå? De hittar ingenting fel på henne. Vad rekommenderar de? Det var recommend punkt, punkt, punkt liksom. Ja. Men hon har väl ångest? Ognest. Ognest. Ognest Britt Previot. tror att... Sen för du fick flera stycken bitar av en X-ray-bild. Mm, ja. Ja, jag tror att det är alla. Eller att det eventuellt är så att du måste hitta fler, men jag är inte helt säker. Okej, så jag skriver mannen har ett annat sätt för barnet att bli friskt. I've got another way. Ja. Kolloidalt silver. Nej. Inte igen. Nej. Ja, precis så ska de. Ja. Nu ska vi pussla. Åh, det är ett riktigt pussel. Ja, så kan man undrar om du där är ju rätt. Yes. Och sen... Jag undrar om man måste backa och sen gå in i inventory. Inventory och sen, är på i... I think. Ja, precis så. Nu. Den ska ju vara... Yes. Den ska väl vara där och sen... Typ så. Någonting sånt. De högra bitarna måste nog flytta ut lite åt höger. Ja, det tänker jag också. Ja, nu snackar vi. Snackar vi lungor här, va? Ooh. Lugnor. Change direction. But what does it mean? Oh. Oh my god, barnet har lungor. The one thing barn inte ska ha. Herregud. Something wrong. Barn ska inte ha lungor. Jag slog emot micken där tror jag. Ber om ursäkt för det. Mister du? Do not worry.
Ja. Det är ändå ganska mycket story, tycker jag. Jag gillar det. Oh ja, det är Red Candles väldigt bra på, tycker jag. Som sagt, det här spelet går ju tyvärr inte att spela på Steam längre. Men ni borde definitivt spela Detention, ni som tittar på det här. För Detention är great. I synnerhet om ni gillar Silent Hill så kommer ni definitivt uppskatta Detention. Men som sagt, jag var väldigt förvånad att de tog den här vägen att göra spel när förra spelet var i 2D. Men det är kul att de ändå lyckas med båda två väldigt bra. Ja, jag var lite rädd att man typ på något sätt skulle förlora lite, att det inte skulle kännas lika mycket som ett Red Candle-spel när det var i första person och så, men det är 100% fortfarande ett Red Candle-spel alltså. Du kunde inte interagera med barnet. Nej. Då går vi upp. Hälsosamt. Spökbarn ska inte göra sånt där. De ska ha kul, gå ut och leka. Ja, gå ut i friska luft. Gå ut och spöka. Ja, spöka med de andra barnen. Det här känns... Okej. Okay. Kaninens år. Och vi har inte hämtat posten på länge. det är olåst. Och det finns ingen nyckel. Precis, det är olåst. Oh. Alltså, jag har spelat det här och jag är ändå nervös nu. Du är fortfarande rädd. Hur länge sedan var det du körde? Det här var nog i... februari eller mars tror jag. Det var typ när det kom, eller? Ja. Mm. Jag tror jag spelade Detention innan och blev liksom jättehyped på det här då. Liksom. Så att jag var ju tvungen att spela det på en gång. The Cradle of Superstars. Och nej, är det vårat barn som tävlar? Nej. Ska bara ta en snabbt distanser. Det är vårt barn. Det är vårt barn. Det är vårt barn. Det känns som att vi tre är föräldrar till det här barnet. Jag tänkte säga det. Vi är föräldrarna. Vi tre. Ja. We must protect her. Ja. Skydda detta barn. Protect our child. Det kommer inte gå bra. Tvivlar du på vår förmåga som föräldrar? Nej, jag tvivlar på. Någon av oss, någon av våra av föräldrarna, har ju gjort någonting hemskt i det här barnet. Och det är inte jag, så det är någon av er. Det är klart att du skulle säga det och bara kasta ansvaret på oss andra, ja. Eller hur? Jag håller mig utanför den här diskussionen. Du gör alltid så! There's always a casserole in the oven! Oh, hello. Men hur gick det för den i den där tävlingen då? Det fick vi inte se. Det vet vi inte. Thank you, Lena. Vad är det som händer där? Det är någon slags helgedom, tror jag. Eller? För den syns ju igenom... Men vänta, det kanske ska matchas mot någon av dem. Eller ska du gå runt den? Jag tror jag ska gå runt den, men kolla. Kunde du göra det? Den syns ju igenom min kostym. Ursäkta! Det är blött. Det är rödvin. Det är så mycket rödvin. Så jävla mycket sylt! Titta upp. Oh, det här är min perfekta lägenhet i och för sig. Jag behöver någonting med så mycket headspace. Om det är något som finns så är det headspace. Om det är något som finns så är det headspace. Blod, rödvin, okej, okay, men... Nu måste du dricka upp allt. Jaha, vad ska jag göra då? Ja, men hej! En kompis! Nej, men... Se, det är det jag tror. Jag tror att någonting måste ju hända med vår dotter. Mm. Jag vill ju spela det här nu, Pim. Ja, men alltså det är värt. Det är... Men vi kan inte, det är bara du som har det. Det är bara du som har det. Det är bara jag på jorden som kan spela men det här. Men som tur är så kan jag fortfarande spela det. För du bor i min lägenhet. Ja, perfekt. Det var barn! Flickebarn! Det är hon! Spring efter flickebarnet! Flickebarnet! Kan man springa på något sätt? Nej, jag tror inte. Jo, eller jag kommer inte ihåg vilken knapp det är dock. Nej, för mig nej. Man kan. Rude. Collect fragments of the past. Traverse into a flawless present. Ursäkta, vi är redan flawless. Ja, eller hur? We are the best parents. Something used to fit here. But I can't remember what. Har vi någon item som...
Nej, jag tror vi måste gå bakåt kanske och hitta pastgrejer. Yes. Ja. Kolla, the past. Massor av the past. All of the past. Det står 80, 85, 86. Oklart. Jag tror man ska göra de här i en särskild ordning, men jag är inte säker på vilken. Så det är bara att skjuta från höften. Vi kör väl kronologiskt? Ja, jag har en historikerutbildning. Vi ska alltid ta det här. Börja från början. Vi börjar från början. Men för att förstå det här måste vi gå tillbaka till 1980. Idag ska vi prata om orsakerna till första världskriget. Och vi börjar såklart med fallet av Babylon. för långt tillbaka. Cookie giftbox. En kaka som ska in på lodret B. Jag älskar sån här kakor. De har mandel i sig. Tror jag. Här kommer du. Vem har satt så här mycket stora här? Och nej, de har haft spelhåla. Det ser jag ju. Brädspelskväll. Fan. Jävlar. Här har de spelat D&D. Kan inte spela D&D kring barn. Det är satanistiskt. Wives, notes and to-do list. Köpa grejer. Gör mat. Gör lite ceremonier. Must be finished by the afternoon. Okej. Har väldigt mycket att göra. Mm. Känns som så mycket krav i det här mycket skräckspelet. Mycket väsen för en liten middag. Det känns i min åsikt väldigt mycket för frun att göra. Det har varit mycket fokus på frun. Och han sitter och spelar D&D. Ja, men han sitter och spelar spel. Han sitter och chattar. Hon har ju jobbat jättemycket. Det känns som att det är hon som tar hand om barnet. Mm. Stolarna är helt plötsligt uppradade. Ja. Nu är det filmkväll. Jag vill nästan gå och kolla runt. Men jag tror inte det kommer vara någonting. Det är sovrummet. Det lyser där inne. Ja, någonting är här. Där ja, precis. Men. Här är lite items from the past. Skorna. De bra skorna. Nej, det är inte de bra skorna. Nej, men det är bra skor. Det är inte det ett bra brev. Are you doing well? Hon har lämnat filmindustrin. Mm. Showbiz Sisters. Okej, okay, yeah. Hon har fokuserat på familj. Mm. Och lämnat filmindustrin. Hon har lämnat sin karriär. Hon har ju liksom gett upp sitt liv. Vinyl record. Och snubb punch i väggen. Titta inte in där. Mm. Det här är vad vi sa att vi inte skulle göra. Är det han? Är det jag? Det är någon. Är det här den första levande människan vi ser? Vill jag make noise? Mm. Nu kommer hända någonting dåligt. Vad kommer hända? Vi börjar se vem det är som är den felande länken här, va? Mm. Ja, med temperament, vet du. Man måste kontrollera det. Men det är ju det jag menar. Jag får inte gå ut över barnen. Nej, det vet ju vi, för vi är ju de bästa föräldrarna. Ja, precis. Vi skulle aldrig... The password of my favorite picture. Vänta, vad? Favorite picture? Men okej, okay, du har skorna. Du har CD... eller LP-skivan. Fick du ta skorna? Ja. Ja. Ah, okay. LP-skivan, då är det ju bara att försöka hitta en vinylspelare liksom. Favorite picture. Jag har ingen picture. Men hade hon inte en bild? Här. Du kanske vi måste hitta den. Kanske är den här. Det kanske, ja, men jag tänker... Det är jag gillar att mitt ansikte inte finns på någon av grejerna. Mm. Password som är favorite picture. Ja, jag tror lösningen på det där är nog i ett annat rum. Mm. Ja, men jag vill bara kolla runt lite. Jag älskar att vi har en tysk person i chatten som tittar på streamen. Ja, det är... I'm German and I understand like half of what you're saying. Hello. That's actually impressive.
I should actually say I might have some fans in the chat that don't speak Swedish. Hello. How dare they? This is a Swedish stream, so I'm going to get back to that. We're playing horror games. You've turned my deepest misery into a comforting flower. Okej. Ja, det är en penna, det är inte en blomma. Så du kan inte skriva en passiv. Det här är ju barnrummet. Ja. Mm. Men det här är också 1980. Nu är det bok- och frustrationsrummet istället. Mm. Och det här har ändrats igen. Nu är det inte stora. Ska skorna vara i hallen? Mm, visst, man ska... Camera stand. Jag tror man ska hitta den där kameran som vi såg tidigare igen. Just och stoppa det. Den. On the stand. Ja, it's spoopy! Nu är det bara några minuter kvar innan timmen är över, så kommer vi kunna nå 5000 innan... Okej. Okej. Hur många minuter har vi? 5 minuter. Då får du spela sista biten. Okej, 5 minuter. Får vi in 500 kronor till, så kommer jag slänga in 500 kronor till. Hur gör man för att donera, Pim? Om vi ska göra det lätt för chatten. Ja, det finns en länk under streamen. Klicka på den, kort och gott. Och it's all from there. Det går att använda Swish numera, vilket är väldigt smidigt och nice. Så rekommenderar det om ni har My Swish. Ja. Gå och donera, hörni. Vad sa du? Gå och donera, tycker jag. Ja, det går till en fantastiskt bra sak. Jag måste tyvärr gita iväg typ precis nu också. Så ska vi gita iväg bara jättesnabbt och sen försvinner jag. Yes. Jag ska bara smyga bort ur scen. Nej, ja, vänta, nej, du får ta av dig the thing. Nej, jag vill inte gå ut. Vänta, det är någon där! It's person. Okej. Thank you. Hej då, Mia. Farväl, Mia. Alltså, du, vi har ju fyllt på den här med lite grejer. Och jag vet inte liksom om vi var klara där inne eller om vi borde gå in i de andra. Tror borde kolla de andra. Vi kollar de andra. Ja. Se vad som händer. Man kommer ju plocka upp liksom bitar från alltså, och sen så kommer man så småningom så skorna fatta vad man ska in i någon annat rum liksom. Precis, precis. Och sen där skivan också ska man nog använda någon annanstans med. Ja, precis. Och vi måste hålla utkik efter the favorite picture. För det är koden till låset. Oh yeah. Ja, jo precis. För då behöver vi kameran och sen så ställer vi den på the stand och sen så tror jag man får kortet den vägen. Alishan Travel Guide. Machine's been stalking in a room since we can't go on our trip anymore. Kevin har loggat in på Steam igen. Kevin igen! Kan du bara stanna i Steam så du får logga in och ut hela tiden? Eller är det att han startade ett nytt spel kanske? Det kan vara Secret Neighbor förut. Jag vet inte vem Kevin är, men jag vet allt om hans spelvanor. Den där lördag. Allting, Secret Neighbor säger allt. Har du testat Secret Neighbor? Nej, vi spelade ju Hello Neighbor förra året. Vilket... ja, det var ju ett spel. Det var ett spel? Det var ett spel. Det var inte ett spel som många av oss tyckte om. Det var... Choose a crown and a red dress are the basic elements of a superstar. Yes. Vi har ju shoes. Yes, och de kan vi stoppa ner i krukan. Oh. I'll do it. Där har vi... ja, just candles. Det är otrolig stämning i det här så. Jag är nervös. Alltså, man blir alltid mer nervös om man håller i kontrollen också. Ja, gud ja. Jag är just nu väldigt glad över att jag inte gör det. Det skakade i dörren, det skakade. Var det i spelet eller på riktigt? Okej, det var inget här inne. Vad ska vi ge dig då? Inte en menyskiva i alla fall, det är något som är säkert. My mother is a housewife who likes to sing while she's cooking. My father is a screenwriter. I can't bother him when he works. Although I'm sick and can't go to school often, mom and dad always take care of me at home. Hon ska ha någonting också. Men vi vet inte vad. Nej, jag kommer inte ihåg vad det är. Jag var inte med på det. Säg att jag är en räddhare. Men det är så här, jumpscares i det här spelet, de kommer out of left field. Ja, man tänker, nu kommer en jumpscare och så gör det inte det. Och så kommer ja, precis, det någon annan gång istället.
Det här är hur man gör jump scares rätt. Det är så, it's so good. Oh god. So good. Åh, gud. Oh, tale of blah blah blah. The novice monk suddenly fell victim to an illness that ravaged his body and soul. He could not eat for days. The doctors were stumped. A snake appeared and said to the farmer, I am a spirit serpent, 1,000 years of age. Oh, yeah, den här. Since your child's birth, I have witnessed his resolve, his great sense of duty and filial piety. His virtuousness outshines even my own. Let me help him through his troublesome bout. Heed my instructions. My flesh and blood, brewed into a medical wine, shall remedy his condition instantly. Okay, so har pappan fått för sig att koka orm? För att barnet ska bli friskt för sig. Ja, yeah, det är lite så här, vänder sig till vidskeplighet när all else fails. Ja, det låter bekant. Det är ändå något som pågår även i modern tid. Ja, kolodialt silver och så ja. Vidare. Exakt, okej. Var det någonting... Nej. De har släckt sig alla ljusen jag tände. Jag jobbade ju med det. Men det såg ett frågetecken på... Jag besvarade frågetecken. Varför? Där. Kan jag lägga... Var det någonting... som stod på den som... Nej, det var ju att hon inte fick gå på sin... Since you can... Could you story... Ja, man ska hitta en storybook till dockan. Ah, ja, så that's det är en the ledtråd thing. För... That's the thing. Ja, jag menar Ottebrand, här är det fest. Skräckfest. I'm so scared. Och alla har det obekvämt. Jag är obekväm. There used to be an article here. Vi har inte hittat någon av dem. Det är lite Silent Hill 2. There used to be a hole here. It's gone now. Vilket år var det där? Det var... Tigen. 86 är det nu. Yes. Loading. Så jag har verkligen en klump i magen. Ja, det var så dåligt. Jag typ andas ju inte. Det oh my god, det här är lägenhetsgoals. Gud vad avundsjuk. Jag hade klumpt den här biten. Jag vill också ha ljusslingor exakt överallt. Det är bara att skaffa. Alltså jag har ju, kanske inte riktigt så här mycket, men jag har ju i mitt sovrum så är det väldigt ljussling dominerat. Ja, ah, där har vi kameran. Det låter jättejobbigt. Det låter som att någon dör. Jag typ drunknar. The farmer turned the snake's body into a medicinal wine as directed by the serpent. As soon as he drank the medicine, the novice monk recovered completely. At this time, Shigu Guanyin descended upon the countryside and sent the spirit serpent's virtuous... Nej, vänta, vad fan stod det? I wasn't done! Game, please! Han var impressed by the serpent's ultimate sacrifice and so bestowed upon the serpent the title of guardian. Henceforth... The striped spirit serpent always followed close behind. Okej, okay, så so ormen är nice. Good snake. Good snake. Boop the snoot and all will be good. Ja, där, den igen var stängd. Okay. Stängd. Stegnad. Och nej, det är ju hennes tävling, musiktävlingen. Vem är det som kommer knaka i golvet? Okej. Okay. Det är Ludde. Det var ett barn. Så får vi se framträdandet. Jag tror dessvärre att vi får avsluta här. Gud, vilken tur! Gud. Jag hade man vet att ett bra skräckspel när reaktionen inte är åh nej, utan bara fast jag, känner ändå att jag skulle ha kunnat sitta kvar och spela klart för att det är spännande, jag investerade i story men det är ju så jobbigt ändå att men verkligen, det är, som sagt de koncentreras väldigt mycket på stories även i detention och gör det väldigt bra, men det är på bekostnad där man måste ha en klump i magen i flera timmar i sträck. What to do? Nej, det är ju inte min sorts spel, men det var väldigt kul att få prova. Tack för att du gav mig den möjligheten att få prova det här spelet som inte finns någonstans. Tack så hemskt mycket för att du ville komma hit och spela Det blev inte 5000 kronor, men jag kommer att donera någonting ändå. Just you wait. Tusen tack. Just you wait. All right, härnäst så har vi kanske spelet som kommer döda mig allra mest. Vilket är det? Det är Five Nights at Freddy's 4.
Är det fyran som är värst? Det, jag valde den personligen för att jag tänkte att det är den värsta. Så stay tuned, vi snacks tillbaka. Vi är strax tillbaka med ett av de absolut värsta spelen som definitivt kommer döda mig live on camera. It's gonna die. Stay tuned for that. Gonna die.